God middag och varmt välkommen till den här pressbriefen där jag tänkte säga några korta ord om säkerhetsläget och vilka åtgärder som regeringen för närvarande vidtar med anledning av det. Och som ni känner till så har det nu gått en vecka sedan Säkerhetspolisens chef fattade beslut om att höja terrorhotsnivån från en 3 till en 4, alltså från ett förhöjt hot till ett högt hot. Och i samband med det så redogjorde jag och statsministern för hur vi under sommaren har förberett oss noggrant och förberett våra myndigheter för att hantera det läget. Inte minst genom ett antal regeringsuppdrag både riktade till Säkerhetspolisen och till polisen. Och förra fredagen, alltså för en vecka sedan, så hade jag en pressträff här när jag kunde redogöra för regeringens beslut att initiera en utredning som har till syfte att se över den svenska ordningslagen som en författningsberedskapsåtgärd för att vi ska skaffa oss ett ordentligt underlag för att fatta informerade beslut om situationen kräver det, också vad gäller lagstiftningsfrågor. En viktig utgångspunkt för det beslutet har förstås varit att göra överväganden inom ramen för vårt grundlagsskydd för yttrandefrihet och mötesfrihet. Under sommaren så har vi stått i nära samband med den danska regeringen och det har vi gjort både på statsministerns nivå men också utrikesministern och också mellan justitiedepartementen vad gäller de här olika frågorna. Och det har funnits en samsyn kring att den hotbild som genereras av olika manifestationer är ett gemensamt problem för våra respektive länders säkerhetssituation. Och vi har hållit varandra informerade om hur vi på olika sätt avser att hantera den situationen. En fråga har gällt just lagstiftningsfrågor. Och en gemensam utgångspunkt har också varit att även om vi förstås hanterar inom ramen för våra olika rättssystem och var för sig att se på möjligheter inom våra respektive grundlagsskydd när det gäller just lagändringar för att möta den här situationen. Danmark har ju tidigare sommar aviserat att de avser att se på möjligheter att hindra hanteringar av religiösa föremål i det offentliga rummet på hanteringar som då kan bedömas vara olämpliga på olika sätt. Och idag så har man redogjort för att de kommer att ändra sin straffrättsliga lagstiftning i syfte då att kriminalisera det de kallar för en olämplig hantering av religiösa föremål. För vår del, så, som jag sa, så är det ett så att säga väntat besked som ligger i linje med vad Danmark har sagt till oss under sommaren men också vad danskarna har sagt publikt. Och för vår del så betyder det också att vårt arbete med att inom ramen för vår rättsordning se på olika möjligheter att kunna vidta åtgärder ägnade att säkra tryggheten och säkerheten och värna svenska intressen fortsätter. Jag har ju under sommaren haft löpande kontakt med partierna i riksdagen, samtliga partier inklusive oppositionen, och delat löpande hur vi ser på frågorna och tagit del av vad andra partier har sagt när det gäller detta. Man får väl säga att samma dag som terrorhotsnivåhöjningen kom så redogjorde flera partier för sin inställning att man inte såg något behov av några lagändringar för svenskt vidkommande. För regeringens del har varit väldigt viktigt att se till att vi har en ordnad process framåt där vi skapar oss en beredskap för att göra det om situationen kräver det. Det är också därför som det har varit viktigt för oss att till den här utredningen koppla en parlamentarisk referensgrupp där samtliga partier i riksdagen ingår för att få en ordnad och helt transparent process kring de frågorna. Och man kan väl säga att dagens besked från Danmark, som ju ligger i linje med vad vi har känt till under en längre tid, bekräftar i alla fall för min del
att det är väldigt klokt att vi även för svenskt vidkommande ser till att ha den typen av seriösa lagstiftningsprocesser. För avslutningsvis säga någonting om hur arbetet nu förs vidare i regeringskansliet och inom regeringen. Och jag kan göra det i 6 punkter. Det första är det jag nu har beskrivit, det man ibland kallar för författningsberedskapen, alltså se över lagstiftningen så att vi har underlag för att fatta beslut om vi bedömer att det är nödvändigt, och då är vi fokus på ordningslagen. Förstås den fortsatta myndighetsstyrningen, både med uppdrag och säkerställa att det finns rätt resurser och rätt verktyg att hantera den nu aktuella situationen. En viktig del av det är ett fördjupat samarbete med andra länders säkerhetstjänster när det gäller den aktuella situationen. Att arbeta med internationell diplomati, förstås framförallt från statsministerns och utrikesministerns sida. Att hålla i och intensifiera en nationell dialog med samfund och med andra viktiga aktörer i samhället. Och också avslutningsvis att fortsätta ha en hög transparens kring hur vi ser på frågorna, hur vi ser på läget och hur vi ser på vägen framåt i olika avseenden. Och den transparensen gäller förstås gentemot medborgarna, alltså informationsgivning genom exempelvis pressbriefar av det här slaget från regeringens sida, men också från våra myndigheters sida, och också gentemot de politiska partierna. Och därför vill jag understryka att det sätt på vilket vi har arbetat hittills, nämligen med löpande informationsgivning till de politiska partierna, både på partiledarnivå och i andra konstellationer, det kommer vi att fortsätta med, både formaliserade former, det vill säga de format som är etablerade konstitutionellt för det, och också genom referensgrupper till utredningar, men förstås också informellt på olika sätt. Och det arbetet kommer enligt plan fortsätta redan under nästa vecka. Tack. Då öppnar vi för frågor. Då får ni gärna säga vilken redaktion ni kommer från först. Vi börjar där fram. SVT, Ulf Hambreus. Det låter lite grann på dig som att du inte alls är förvånad över det som har hänt i Danmark idag, det beskedet. Nej, det är jag inte. Eftersom under sommaren så har ju både den danska utrikesministern och den danska statsministern aviserat att det här är den väg som de avser att gå, och att deras bedömning är att den snabbaste vägen att möta de säkerhetshot som Danmark ser i deras fall, givet hur deras grundlagsreglering ser ut, gå över den här typen av straffrättslig förändring. Så det är ju så att säga helt i linje med de besked de har gett både direkt till oss och som de har gett också publikt. Och idag konkretiserar de så att säga hur den processen nu kommer att se ut under hösten. Men med tanke på hela de här kraven som finns på att vi ska ändra vår lagstiftning, och Danmark kommer med ett sånt besked nu om att de ska förbjuda koranbränningar, då låter ju det som ett ganska viktigt besked till omvärlden också. Och det måste väl ändå betyda väldigt mycket för Sverige idag? Ja, alltså även om det inte är ett överraskande besked, så tycker jag att det är ett viktigt besked, och för mig bekräftar det att regeringen, alltså den svenska regeringen, har varit helt rätt ute när vi har ägnat sommaren åt att förbereda oss väldigt grundligt för den här situationen. Och det var ju en viktig del i beskedet som vi gav härifrån för en vecka sedan. Alltså att Sverige har ett behov av att se om sitt hus också på lagstiftningsområdet. Då tar vi nästa. Vad betyder det här idag? Vad betyder det? Vad det här betyder, vad det betyder för dansk del, det är ju att de nu avser att under hösten så att säga genomföra en förändring av sin straffrätt. För vår del så tycker jag bara att det understryker att andra länder i motsvarande situation som Sverige gör uppenbarligen bedömningen att det är klokt att se över sin lagstiftning. Och det bekräftar, som jag ser det, att regeringen fattade rätt beslut i fredags för en vecka sedan när vi initierade en översyn av vår lagstiftning i syfte att möta den säkerhetssituation som vi nu befinner oss i. Det Danmark gör nu får ju kritik då från de som tycker att man gör eftergifter mot demonstrationer, grupper, religiösa opinioner och sådär.
och begränsar yttrandefriheten. Å andra sidan kan man ju säga att när man väl har gjort den förändring danskarna vill göra nu, så är det det som gäller alldeles oavsett den politiska situationen runt om Danmark eller i Danmark. Då är man inte längre känslig för opinioner. Mm. Det du föreslår, eller kanske kommer att föreslå med ordningslagen, det är ju att man hänger upp eventuella förbud mot koranbränningar på just säkerhetssituationen för Sverige. Är inte det en lösning som är sämre på det viset, att man blir mer känslig för de här påtryckningarna som vi säger att vi inte ska bry oss om? Tack för en mycket berättigad fråga. Och man kan säga att oavsett vägval, så tror jag att varje vägval rymmer sina både styrkor och svagheter. Vad man kan säga är naturligtvis den att vi kommer att titta på andra länder som liksom vi har en ordningslagstiftning men saknar långtgående generella förbud mot exempelvis att skända religiösa skrifter. Det gäller ju faktiskt för de flesta länder. Det är ju ett fåtal länder som har det. Det är Finland och Tyskland och ytterligare några. Och Danmark tycks nu slå in på den vägen. De allra flesta länder har ju inte en sån reglering, utan där har man ett starkt skydd för yttrandefriheten, men man har större möjligheter att inom ramen för ordningslagen väga in fler faktorer än, ska vi säga, trafikstörningar eller andra ordningsstörningar på den aktuella platsen. Så jag tycker det är naturligt givet hur vår lagstiftning ser ut, och också eftersom en viktig utgångspunkt för oss, så det uppfattar jag också är en viktig utgångspunkt för danskarna, att utifrån det befintliga skyddet för yttrandefriheten fråga sig vilka möjligheter man har att ändra lagstiftningen. Vad man kan säga är ju att om vi skulle göra en motsvarande operation här, så kan man säga att det skulle bli ett långtgående intrång i yttrandefriheten. Om man till exempel skulle göra en generell förändring av lagen om hets mot folkgrupp, eller bestämmelsen om hets mot folkgrupp, och i praktiken så att säga förbjuda den här typen av yttranden. Man kan säga att det är precis, men det är också väldigt långtgående. Och det är ju den balansgången hela tiden mellan, ska vi säga, säkerhet å ena sidan och yttrandefriheten å den andra, som vi överväger och vi vill göra under ordnade former inom ramen för den utredning som vi har tillsatt. Makten över hur vid yttrandefriheten för tillfället är i Sverige hos säkerhetsorgans bedömning av Sveriges utsatthet för till exempel muslimska påtryckningar i omvärlden. Medan danskarna nu får en situation där det är likadant oavsett situationen i omvärlden. Ja, men det är helt riktigt att ett generellt förbud mot någonting, det skapar ju en förutsägbarhet. Nu är det som gäller. Och samtidigt är det ett väldigt långtgående steg också. Man kan ju tänka sig att den här typen av yttranden kan föras fram i olika sammanhang utan att innebära en fara för landets säkerhet eller för medborgarnas trygghet i olika avseenden. Och tycker man då att det är rätt balans att det alltid ska vara förbjudet, även om det inte är så att det egentligen äventyr några andra viktiga intressen och värden i samhället? Det är den avvägningen man måste göra. Och i vårt fall och i vår ordning så har vi ett långtgående skydd för yttrandefriheten. Och man kan säga att hets mot folkgrupp och den typen av, ska säga, inskränkningar motsvaras av samma regler i våra grundlagar. Det är ett uttryck just för att det är ett väldigt långtgående intrång i, så att säga, våra grundlagsskyddade fri- och rättigheter. Jag tror att man ska ha ett ganska pragmatiskt förhållningssätt här. Se alla risker som finns oavsett vilken väg man väljer. Däremot kan man väl säga att det är olika värden som riskeras. Men samtidigt ändå komma tillbaka till vad är det man vill uppnå. Och vi har inget intresse av att generellt sett inskränka yttrandefriheten i Sverige. Däremot så har vi ett intresse av att i alla fall överväga om det skulle kunna vara motiverat att kunna väga in fler faktorer när man ska bedöma om man ska genomföra en allmän sammankomst eller inte. Och då menar jag att ordningslagen är den lagstiftning som kan åstadkomma det samtidigt som vi undviker allt för långtgående intrång i yttrandefriheten. Men exakt hur det ska utformas och exakt hur den, ska vi säga, modellen i praktiken ska fungera,
Det är ju det som den här utredningen nu ska titta på. Och vi har varit noggranna med att säga att det är först när vi har det underlaget som vi också kan ta ställning till. Är det här rätt väg att gå? Tack, då tar vi Expressen. Ja, jag har två frågor. Magdalena Andersson säger att säkerhetsläget har försämrats efter det danska beskedet. Håller du med henne? Och det andra är att hon tycker också att Sverigedemokraterna har bidragit till en försämrad situation. Vad säger du om de sakerna? Ja, det första är att det danska beskedet kom ju här vid lunchtid. Så att å ena sidan kan man väl säga att det är klart att olika omvärldshändelser påverkar det svenska säkerhetsläget. Å andra sidan så tror jag man ska vara försiktig med allt för långtgående slutsatser, i synnerhet inom loppet av några timmar, av vad exakt det här beskedet får för konsekvenser för svensk säkerhet. Det får vi återkomma till. När det gäller den andra frågan så kan jag bara konstatera att om jag har ändå följt den här frågan ganska noggrant, upplever jag under hela det här året. Och jag kan konstatera att den, ska vi säga, förskjutning i beskrivningen av säkerhetshotet mot Sverige som skedde redan i mars månad, när myndigheten utan att ändra den strategiska bedömningen ju sa att vi hade gått från att vara ett, så att säga, legitimt mål till ett prioriterat mål. Då pekade man på två huvudsakliga orsaker till det. Det ena var i desinformationskampanjen mot den svenska socialtjänsten, och det andra var de koranbränningar som då ägde rum i början av året. Och i grund och botten är det ju den problembilden som också ligger till grund för den höjning från då, så att säga, förhöjt till högt hot som nu har skett. Jag säger det därför att inte för att, så att säga, förminska betydelsen av att det vi säger spelar roll, men samtidigt kanske att få rimliga proportioner i den debatten. Statsministern har vid flera tillfällen sagt att det är klokt för alla att överväga hur man i det här läget kan bidra till att skapa, så att säga, lugn och ordning och trygghet. Men samtidigt tror jag det är viktigt att slå fast att i grund och botten är det andra processer som nu driver säkerhetssituationen i Sverige. Och det är de som jag har fokus på. Tar vi Svenska Dagbladet. Jag följer upp det med att Magdalena Andersson vill ju se samtal mellan partierna redan nu. Förstår jag rätt att det räcker med den här samtalen som nu förs och gruppen som är kopplad till utredningen? Jag tror att Magdalena Andersson känner till att hon inom en inte alldeles för avlägsen framtid kommer att delta i möte där hon får en sån information. Sen tycker jag det ligger i sakens natur att vi inte alltid, så att säga, redogör för de sammankomsterna innan de äger rum. Jag vet också att Magdalena Andersson, precis som andra partiledare, har haft egna samtal med statsministern i närtid. Och jag har för min del haft informationsgivning med mina kollegor, utrikesministern med sina. Så att vi har under hela sommaren haft en stor transparens från regeringens sida i förhållande till de andra politiska partierna, och det kommer vi fortsätta att göra, och det tror jag att Magdalena Andersson känner till, och vi ser fram emot att fortsätta träffa henne i olika sammanhang. Jag ska också fråga, vad är din känsla, din analys, skulle svenska folket ställa upp på en liknande lösning som vi gör i Danmark, eller vad är din bild av läget i riket? Ja, jag tycker det är svårt att bedöma. Jag tror att å ena sidan så finns det en väldigt stark uppslutning kring den svenska yttrandefriheten, och å andra sidan tror jag att det finns också en berättigad förväntan på att vi kan hantera säkerhetshot mot Sverige på ett effektivt sätt. Och det är också den intresseavvägningen som politiken måste hantera. Jag kan tycka att beskedet från andra partier publikt under sommaren, som har gått ut på att vi inte ska göra någonting alls, att det är en för defensiv hållning. Jag tror att det är oerhört viktigt att i fullt medvetande om att ingen väg framåt här är perfekt, och att ingen väg framåt gör att vi kommer undan svåra avvägningar, så har det varit vägledande för oss att förbereda oss ordentligt för att också kunna pröva svåra lagstiftningsfrågor. Och det är därför medarbetare på Justitiedepartementet har ägnat sommaren åt att både analysera vårt rättsläge
också komparativt i relation till andra länder. Och också förbereda de direktiv som vi kunde fatta beslut om i förra veckan, så att vi nu har en ordnad process för att pröva den svenska lagstiftningen i ljuset av våra erfarenheter nu i den här säkerhetssituationen. Vad den processen nu leder fram till, det återstår att se. Men att inte agera som jag kanske tycker har varit rekommendationen från olika håll. Men när jag var här för en vecka sedan så noterade flera av er eller era kollegor att ni har ingen majoritet i riksdagen för att gå fram med de här frågorna. Och det var ju så att säga det var både en för tidigt dragen slutsats, tror jag. Därför att det kommer visa sig först när förslag ligger på bordet hur det ser ut. Men det är klart, det speglar väl också kanske att flera partier har hittills haft hållningen att vi inte ska, så att säga, på ett ordnat sätt pröva lagstiftningsfrågorna framåt. Jag välkomnar nu att alla partier ska vara med i den här processen och att vi på ett ordnat och transparent sätt kan, så att säga, analysera de här frågorna gemensamt. Och där bryter vi för enskilda. Ja, det var lite raskt.